för mig har det alltid varit viktigt att lämna låtar också. Så att det läskiga är ju att göra en låt, vänta en dag och lyssna på den dagen efter. Det är det vidrigaste. Varför? Det är ju... Nej, därför att när du är i det, när du är uppe i någonting kreativt, så är det det, är det, här, det finns en så rolig... Jag har sett någon sån här grej på Facebook eller vad det är, så här, the creative process, och det börjar liksom med this is awesome, och sen så bara this is tricky, det här är svårt, eller jag kommer inte ihåg exakt hur det, och sen så börjar liksom så här, jag suger, det här suger, jag suger, jag är väl sämst i världen, nej men det här är ganska bra, så går jag över till liksom det här är det bästa i hela världen, så det är en process som man går igenom, och just när du lyssnar på den, när du lämnar en låt, då är du ju där uppe på toppen. Då tycker jag att det här är bäst jag någonsin har skrivit. Men att låta den vila, det är väldigt smart. För då kan du komma tillbaka två dagar efter och lyssna på den. Och det du har magkänslan den dagen du har skrivit det, det är alltid den som pratar till dig. Då vet du att jag visste att det där tonen där skulle varit en andra. Eller jag känner på mig att det där var inget bra. Och det kommer fram. Det kommer fram väldigt tydligt. Man låter saker vila. Och det är svårt att vara självkritisk. Det är väldigt... Det är nästan det svåraste i det här yrket, tycker jag, att tillåta sig själv att vara kritisk. Därför att det måste man vara. Man måste vara sitt eget filter om man inte jobbar med andra.